Välkommen tillbaka till Fantasy-tuben, det är FBL-fredag och vi snackar lite fantasy Premier League så jag kommer gå igenom mina tankar inför kommande omgångar, faktiskt är Game Week 18 som är en blank game Week. Jag kommer prata om lite kaptenskador, ja oh, det är vanliga, så om du gillar sånt här så dra en like, tryck på prenumerera-knappen så snackar vi inte mer om det. Och om vi börjar med att kika lite på hur det gick omgången som var så är det 32 poäng, ganska uselt, jag har sett de som har bättre, de som har sämre, men som man brukar säga så är det en bra omgång att ha en dålig omgång eftersom det var överlag ganska låga poäng. 35 i average point, alltså som snittet då i, i där, så jag låg ju under det så det är ingen är superbra ranking 6,3 miljoner i Game Week rank men det är som det, det är. Kom, fick ju inte några spelare till spel. Simcat kom ju inte och Baldock som jag tog in förra veckan, han visade sig vara skadad den här veckan. Han gick ju ut skadad förra matchen. Bottman är fortfarande inte tillbaka, behållt honom ganska länge nu så det är så som det är. Men Trippier fortsätter att inte leverera, men det kommer vända snart. Han kommer få några poäng och det är fina matcher framöver, så absolut en spelare som du ska behålla. Edison i mål är en riktigt dålig. Han har ju hindrat att jag kunnat nå sala och sån och så vidare under säsongen, så en riktigt dålig. Om det visar sig att han inte har en dubbel i Eh, omgång 20 heller nu utan det kanske blir 21 eller 24 eller 25 som det ryktas om så är det absolut en spelare som har skadat mig mer än han har tjänat på honom med tanke på att den enda nollan han har hållit i mitt lag då hade jag honom på bänken så. Eh, annars så eh, hade jag Salah som kapten, tjänade en poäng jämfört med Håland där. Det var ju annars en omgång då det är i princip inga levererade för mig och Darve gjorde som han brukade. Eh, inga poäng. Den här gången gjorde han ju en assist men han lyckades få ett gult kort ändå och med tanke på att det var ett inhopp så man bara får en poäng för minuterna så det så ut tre poäng och en riktigt, riktigt usel omgång. Kikar vi lite framöver hur det ser ut i mitt lag då så ser jag att Edison kommer fortsätta vara i mål. Eh, Trippier och Simicas och Taylor är just nu i backlinjen. Jag är inte eh, inne på att ta in Porro istället för Taylor här. Eh, I ett dubbelbyte då där jag också tar ut en för Palmer. Så alla saker går inte på väg någonstans. Inte allvarligt så Darwin just nu heller men de kan bli lite framöver som jag ska visa sen i planeringen hur jag har tänkt. Men som sagt, Holland, han kommer att vara kapten mot Luton och även om Luton lyckas ofta få de spelare som är högt kaptenade mot dem att blanka så måste vi väl ändå tro på Håland i den här matchen nu. Han suger när det dags för honom att göra några mål även om det är på borta plan. Så det är lite så som laget händer, det är så som laget ser ut och det här är lite mer info om hur det har sett ut i övrigt. För Eh, intressant nog om vi tittar här på vilka lag som presterat mycket framåt så ser vi att Bournemouth och Everton ligger ganska högt eh, fram i offensiva statistik. Everton har också förbättrat sig defensivt framförallt offensivt och vi kan ju se att Bournemouth ligger före Arsenal. Sen har vi United, Everton, City och det beror ju lite på matcherna de har haft också så man ska ju ta det lite med en passalt, men det är inte så att vi kan räkna med nollor mot Bournemouth och Everton längre utan det är ju de lagen som vi kan räkna med att våra spelare inte håller nollorna mot. För övrigt om det skulle vara några nollor det är ganska tungt med det överlag. De lagen som förväntas släppa in minst mål är i Arsenal så även om de har en tuff match nu eh, när Arsenal spelar mot Aston Villa borta där de troligtvis kommer att släppa in mål. Watkins gör, Watkins gör säkert mål, han brukar göra det. Särskilt om man inte har dem i laget. Eh, sen också Bournemouth, eh, Burnley och Liverpool som förväntas eh, att släppa in minst mål de här... Och Chelsea ligger ju längst ner de senaste matcherna. Men som sagt, det beror ju lite också på hur de har presterat tidigare. Chelsea är ett bättre försvar än till exempel mot Så det beror ju också lite på vilka spelare de har mött. Men ändå är det intressant att se att eh, det skiftat lite de senaste omgångarna på vilka lag och vilka spelare som presterar eh, där. Kikar vi också på de senaste fyra matcherna här så ser vi att de som har högst målinvolvering, det är ju Haaland. Eh, 4,62, sen blir det ju inte alldeles som statistiken säger. Han har faktiskt underpresterat sin statistik lite i år jämfört med förra året då han överpresterade. Han borde gjort ungefär 15 mål. Han gjorde ju 20 plus mål förra säsongen och den här säsongen är det ungefär tvärtom statisti statistiskt sett. Solanke är också där högst upp, är. Watkins där uppe, i Sala, också Bruno Fernandes. Han missar ju en straff. hans åker ju upp lite där också. Och förväntas ju av liksom, eh, statistik och liksom så datorer och AI och sånt att eh, ta ganska mycket poäng de kommande omgångarna Men man känner sig ju lite tveksam när han dessutom missar straff. Och med tanke på att United ser ut som de gör. En Boem var vi sugna på. Han var inte på väg någonstans. Han är i Sheffield United nu. Men med tanke på skadan och med tanke på att han kanske är skadad två-tre veckor och sen är det Blanke så det är ingen det att hålla kvar honom. För sen ska han ju också bort i Afghanistan så han kommer försvinna då också. Så. Han kanske gör något mål när han kommer tillbaka innan han sticker iväg men i övrigt så är det en spelare som absolut ska säljas. Calvert också visar sig vara ganska bra. Saka fortsätter ticka på, Awobi och William där också uppe de senaste fyra matcherna. De som förväntas göra mest mål är som sagt Haaland, Watkins, Calvert Lewan Mål är ju mer än assist. Så man kan ju titta lite mer på det. Annars så känns det ju inte fel att åtminstone Saka toppar någon statistik här för han har ju förväntat höga assist med tanke på att han är involverad på väldigt många olika sätt i Arsenals spel. Spurs spel med Porro, det är ju en spelare som jag troligtvis kommer att ta in den här omgången och ta in honom och byta ut honom och uppgradera en 4.0-back för att få in honom i laget. Bruno Fernandes har också mycket XA, men det kräver ju också att hans övriga pojkar ska leverera. Alvarez finns också där framme, men har inte fått någon return man han med. Sen har vi Ödgård Trippier. Och eh, noterbart är att Trippy och Porry är högt upp så det är två spelare som absolut eh, sitter ganska fint. Och eh, med tanke på att jag resonerar ganska mycket nu att man kan ta bort och räkna bort nollorna ganska mycket. Så vill man ha spelare som både har chans på nollor men också har chans på en kanske en assist eller ett mål framåt så eh, genom det så borde man få lite mer poäng eh, om man försöker hålla sig. Det är klart att eh, tänker man så då kan man gå in på en Trent Alexander-Arnold också eller de här premiebackarna eller eh, Även Trippie, som sitter i mitt lag, han är ju 7,0 om du skulle köpa honom just nu så kanske inte läge att köpa honom just nu men jag tycker ändå att Trippi med sitt bonus och Trent är ett jättefint alternativ men Trent för 8 miljoner är alldeles för dyrt och jag skulle också säga att det kanske inte är läge att köpa Tripper just nu heller. Även om han fortsätter prestera ganska bra och han kommer göra en return och då kommer det bli bonus på honom också med tanke på att han är så involverad i spelet och det genererar bra i bonustabellerna. Tittar vi vilka som vi väntar sig göra mål i helgen så är det Holland. som sagt som förväntas göra mål följd av Sala, Darwin <går> kanske. Eh, sen har vi Alvarez också, Son, Ferguson, Foden, en Kunko och Isak, Kunko som kan vara tillbaka eh, men det är bara en gardering för att han, ska vara tillbaka. han kan komma tillbaka. Troligtvis blir det inte särskilt många minuter om det blir några överhuvudtaget i, i helgen för honom. De som förväntas hålla nollan känner sig City så det kanske är dags för Edson och Emil med säsongens första nolla efter alla omgångar jag haft honom. Annars är det Brentford, Brighton Wolves med ganska låg chans på de flesta lager att hålla nollor så man ska kanske satsa på att ta en spelare som kanske har chans både på return men också att hålla nollan inte bara den här omgången utan även framöver. Eh, annars så ser ni ju de, Liverpool, United, Chelsea, men det ju, eh, nu börjar vi komma ner liksom på en fjärdedels chans att hålla nollan så det kanske inte är så mycket man ska räkna med just är En tuff match som sagt för eh, eh, Arsenalförsvaret som annars är bra på statistiken men just Aston Villa borta, ja, där kommer det inte bli någon nolla. Kikar vi lite på en och jag det här så är, är ju de här omgångarna som har varit eh, fram tills nu inräknade i den här tabellen. Vi ser att Salah toppar den här statistiken vilket också gör att han sitter i flesta av våra lag. Eh, målinvolvering alltså är det vi snackar om och eh, vi ser att eh, Saka eller Salaf kanske är värt sitt pris med tanke på att han kostar så mycket och med tanke på att vi har honom som kaptensalternativ ganska många gånger. En bouillamobo var där uppe men nu försvinner ju han. Saka är också en spelare som absolut ska ha och sån. Det verkar som att han skada inte är så allvarligt så att det absolut kan behålla honom och sitta på honom. Men personligen kommer jag kanske använda det här som en ursäkt att undvika honom lite framöver. Han var ju inte heller jätteinvolverad i senaste matchen så det kan nog pendla lite fram och tillbaka. Två mål i en match och så blankar han två matcher i rad. Vad vet jag. Vi har också Bowen här som jag sålde för ett litet synd med, med tanke på att det är bara är en match som har var borta. Men det är ju en risk man tar när man säljer bra spelare också. Så han är också högt upp. Likaså lika Palmer och betydligt billigare. Han är ju också både Palmer och Enzo i Chelsea är ju eh, några som har bra statistik. Och eh, Rashford har haft bra statistik men han har inte kunnat göra någonting av det. Och Doklas Solit fortsätter vara ett bra alternativ. Så ska du titta efter Chelsea så ska du titta på dem. Och, eh, jag skulle nog säga att Gordon, Bowen och Palmer, om du inte har någon så skulle du ta någon av dem och personligen kommer jag gå på Palmer för att jag sitter på Gordon. och för att jag, ja... Bowen är lite dyrare så jag skippar nog honom. Kikar vi lite här på vilka alternativ så är det ju det är Sala borta mot Crystal Palace och det är Håland borta mot Luton och det finns för bara en kapten i den här så Vi klickar in den grejen och så går vi vidare i slidesen. Det här är som sagt mina planerade biten. Jag kommer kanske göra dem ikväll redan nu. Om du tittar på det här på fredag. Men det är en boemo till Palmer. Palmer har varit sugen på ganska länge. Ett fint schema nu. Everton är ganska tuff. För Everton kommer säkert göra mål på Chelsea. Men de kommer säkert släppa in mål också. För jag tror att Chelsea kommer göra mål här. Och Det är kanske är dags att ta in Palmer istället för att kämpa emot honom. Han har gått upp till 5,4 nu. Men absolut en spelare som är en av de mest prisvärda i fortfarande. Och sen i frågan om om jag ska ha kvar Bottman, för eh, eller, eh, antingen göra boll och 3,9 miljoner till Poro eh, för att få in en spelare, en back som jag faktiskt vill spela kommande omgångar. Eh, annars sitter ju Charlie Taylor på um Eh, ja, men han spelar ju mot Brighton. Brighton, han finns ju i laget men han spelar ju mot Brighton så jag kommer ju inte vilja spela honom den här matchen nu i helgen. Så det är antingen Baldek eller Bottman Fördelen med, eh, om jag tar, in, eh, tar ut bold och det är att jag har kvar Bottman om man är på väg tillbaka men frågan är när han kommer få minuter och frågan är om han kommer få det i tid till blank game week 18. Jag är inte helt övertygad, jag har suttit så här länge på honom. Eh, tog in honom i wildcard som jag drog i, i omgång 4 eller omgång 5 eller vad det var. Eh, fördelen är att om jag tar ut botten där att jag kan ta in Newcastleskeeper eftersom jag redan har tre stycken spelare i Newcastle. Även om de kanske såg lite trötta ut i matchen så tror jag att de kommer satsa tillbaka framöver och göra det bra så. Tittar vi lite på tillgänglighet här så är det och och Kallister borta. De är inte riktigt redo. Matt är borta resten av säsongen. Michel S. Är... Mitchell, Esse, Kabori och McBurn är också borta och Mbuem är som sagt borta i flera veckor så det är en spelare man kan sälja. Det finns tveksamheter kring Allison. Han har tränat på väg tillbaka. Annars är det också tveksamheter. Men det kan bli minuter för Bolly, Dockerson, Pickford Olise, Ball Och Ja, de kan också få några minuter. McAllist, Ariola, Nkunku, Lavia och Aitnori är inte borta länge. Lavia ska inte stå, det ska stå Lana. Det är felskrivet. Eh, tillbaka i alla fall Martinelli, nej förlåt där är Lalana. Tillbaka i alla fall Martinelli, Lalana, Sa i keeper då i eh, Wolves, Locker, Nakamba och Nana i Everton. Lite saker du kan tänka på inför omgången är att Mbuma är borta några veckor plus att han har en blank omgång 8 så det är bara att sälja honom utan att tveka oavsett hur mycket värde du har honom för det kommer sjunka ändå. How, tror verkligen på Dubravka i eh, kassen därför Newcastle, men det kan ju betyda vad som helst. Det säger ju de alltid i princip och ganska ofta säger man ju det när en spelare man inte tror på, att man försöker säga att man tror på dem ändå. Eh, Sonopor är tveksamma till helgen, men det kan bli minuter. Det kan till och med bli start. Lasse är tveksam. Matti blir borta. Ariola, ett trasigt ligament, så han är osäker till helgen. Och Trents eh, poäng har varit riktigt bra de senaste omgångarna. För 8 miljoner så är det inte hållbart att han kommer göra så mycket poäng och att han kommer vara värd sin prislapp på 8 miljoner. Så jag kommer personligen inte gå på honom. Om vi kör ett litet avslutande moment hur jag tänker här så kan ni se här att en är mer skadad och då planerar jag att ta in Palmer som jag nämnde. Jag kommer också använda det som en ursäkt och kanske säga att vi tar ut Bollock här också, så säker, eller Botman för säkerhets skull här, så ser vi att vi tar in Porro som är en spelare som nog inte kommer hålla så mycket nolla men han är så involverad och gör ganska mycket och sen kommer jag spela honom mot Newcastle är visserligen hemmaplan men han är på eh, frispark, han är på hörn och så vidare. Framförallt så eh, det är en spelare som är väldigt involverad. Troligtvis kommer jag rulla bytet i GameWik 18 här eh, och eh, laget ser ganska bra ut tycker jag. En möjlighet skulle ju vara att jag redan nu tar ut eh, Edison och gör honom till eh, Dubrovka för att få in lite värde. Men eh, troligtvis kommer jag spara bytet och spara mer information och till GameWik 18 för här händer grejer som ni kan se. Det är ju Ederson som inte spelar, Alvarez spelar inte och inte Darwin. Och det finns det lite olika alternativ som jag kan gå på här. Ett alternativ är ju att jag tar ut Ederson här och går på Dubravka. Får in honom i laget och att jag samtidigt går, gör Alvarez till... Med de pengar som blir över så gör jag Alvarez till Watkins. Med det så skulle jag få ett helt okej lag. Lite pengar i marginal också trygg med att spela de spelare som är här och som sagt hålarna skulle ju försvinna ut där Jag skulle spela Adingre mot eh, Crystal Palace och hoppas att han får många minuter i den matchen. Eh, så det är ett alternativ där. Ett annat alternativ som jag kan gå på är ju att jag helt enkelt väljer att eh, bänka Edison här. Jag behåller honom för eh, City har fina matcher och är det så att de får en dubbel i 20 eller 21 eller 24-25 så kan jag välja om jag vill gå och spara Edison för den dubbeln också för det är egentligen därför jag hade honom från början. Jag tänkte att det kommer komma en dubbel för City, den kommer att komma i 20 och då är jag beredd att sitta på Edison. Den har inte kommit än så vi får väl se hur det blir med saker men det är i alla fall ett alternativ. Men eh, i så fall sparar jag Edison men jag har fortfarande lite problem i laget som jag behöver göra någonting åt och eh, tänker jag att jag kan helt enkelt gå på Slumpcash som jag gillar inför matcherna, tajta spelskämpet och så vidare. Och så kommer jag också ha råd att ta in Watkins i det här alternativet. Så I så fall sitter jag med ett ganska fint lag och som sagt Adringre han kom ju in precis här också. Så väljer jag att bänka Ederson och Haaland och sälja Alvarez och Darwin inför de här matcherna. Så på så sätt får jag en Watkins som troligtvis kommer vara kapten också här den här matchen han spelar hemma mot Sheffield United. Så det är en match som jag verkligen skulle vilja ha Watkins för och troligtvis sätta honom som kapten. Med tanke på att Salah möter Arsenal och Saka möter Liverpool så de, de tunga lagen som är kvar förutom City de möter ju varandra vilket gör att det känns mer osäkert att sätta kaptensbindeln på någon av dem. Så det var allt för idag. Är det så att du gillar sånt här material så dra en like. Kan du till och med tycka är att prenumerera. Det är några som avprenumererar för att jag kör Premier League material. Men är det så att du gillar Premier League material också på kanalen så tryck på prenumerera kn eh, knappen också. Det finns ju en liga här som du kan haka på. Det finns en deadline som är på lördag eh, 12.00 så missa inte den. Men en sak du inte ska missa också är att det här är fantasy och det är inte meningen med livet. Så ja, gör det inte till meningen med livet. Mm.